Det är söndag den 15 september 2013 klockan 17.13. Och jag spelar in nu därför att igen censur mot White TV på Google angående and. Så kommer det på första sidan Leif G.W. Persson mörklägger igen Anna Lindh mordet. Det är ett äldre inslag från december 2012. Och det konstiga är när jag då går över till Safari som surfinstrument och går då in på Anna Lindh, då, vänta, det var redan på sidan 9, på första sidan i Google, då kommer inte det här White TV-inslaget. Det är som om någon har lagt det bara för att blidka White TV, att det är väl ingen fara, ni kommer ju tidigt, men som om det bara är min dator, för när jag surfar med mobilen kommer det inte heller. Så där är det bortdraget. Och det kommer först under Safari då på sidan 9. Här, 9 i Google-rankningen. Anna Lindh mordet White TV. Och det är också fel. Därför att så gör de bara för att mörklägga när inte själva rubriken i inslaget. Det här är namnet på menyn. Där det finns alla möjliga inslag om Anna Lindh. Men titeln är ju inte så farlig och därför fuskar man att det inte är det senaste upplagda om Anna Lindh-konspirationen kommer upp. Utan enbart menyn. Det skulle ha stått Olle Damegård, Anna Lindh offer för internationell konspiration. Så skulle det ha varit. Och inte hänvisning till menyn. Alltså det är redan det är en avledning från att det var en konspiration. Och när man då tittar igen i Firefox. Då är det först på sidan 12. Att överhuvudtaget kommer något som jag har gjort, nämligen, va? Är det inte längre med här? Nu är det borta nu, jag vet inte. Och Anna Lindh, då kommer igen det här med Leif G.W. Persson i Firefox. Men på Safari kommer det inte på första sidan. Men på andra sidan kommer då Vimeo, Olle Damegård om Anna Lindh-konspirationen. Då kommer det på andra sidan. Men ingen. Och sen en annan märklig grej, då gå in på YouTube och söka Anna Lindh, så kommer det allt möjligt. Upp i Macintosh och en fördröjning med någon minut eller mer. Även om man inte är online är jag tacksam för en indikation vad det kan ha varit. Så allt annat. Det är äntligen White TV. Och, men det är intressant. Den där har betydligt mycket mindre visningar än det. För det här är Olle Damegård som själv har lagt det på sitt konto. Men det har betydligt mindre visningar än det som Henning Witte har lagt upp på sitt konto. Och ändå kommer det här, vilket också tyder att det är en konspiration mot White TV och Henning Witte. Att inte hans upplägg kommer först. Det låg ju en dag innan. Olle tror jag har lagt upp det en dag senare och har betydligt mer klickar. Här ser du, det kommer ingenting. Det var bra att Olle la upp det också. Hoppas att flera lägger upp det. Ser inte ett. Nej, Henning Witte är bannlyst på YouTube också. Där kom det. På fyran.
Vi ser 135 visningar för 4 dagar sedan, det andra sedan för 5 dagar sedan. Men det var tvärtom. Jag la upp mitt först och sen la Olle upp det. I slow motion. Och, både på... Dessutom är det 169 visningar. Och inte 135. Så det var det som skulle visas igen. Och YouTube ägs ju av Google. Så det är censurmekanismen. Det måste vara en individuum. En person, inte bara en dator, anser jag. Som då målmedvetet censurerar. När det är riktigt farliga inlägg. För det vanliga fall så kommer YTVs inslag upp. I alla fall efter 2 dagar. Andra är mycket snabbare uppe. Men då med hänvisning till själva titeln i inslaget. Och inte till menyn som är intetsägande. Tack, hej.